Nu är det bara 1,5 vecka kvar tills jag ska åka. Det är lite kaos här hemma. Sara har blivit sjuk, hamnar på sjukhus. Och ja. Det är min syrra. Okej, bra. Ja, men hallå. Hej, det är Ulrika. Tjena. Du, jag funderar lite på, det är som ändå lite spännande att vi ska åka iväg till Iran och sådär. Ja. Tänker om det händer någonting där i Iran, det är ju som lite... Nej, men jag vet inte vad jag ska säga, men... Händer det någonting så är det ju ändå jag som på något sätt blir kvar här med mamma och pappa och ta hand om dem och deras sorg och min egen sorg och... Men jag förstår ju att du tänker och känner som du gör. Och gör du det så måste du ju få göra det. Mm. Samtidigt så är det ju så att jag kan inte leva mitt liv utifrån din oro. Utan jag behöver ju göra det som känns bra för mig. Ser lite annorlunda ut, tycker jag. Jag heter Kristina Paltén och jag är löpare. Jag tycker att jag länge har sett hur rädslan i Sverige och Europa ökar. Rädslan för religiös extremism och IS. Vilket blir till rädsla för muslimer. Jag frågar mig själv hur jag vill ha världen och kom fram till att jag vill ha en värld av tillit, nyfikenhet och öppenhet. Att springa genom Iran, ett muslimskt land med sharia-lagar. Det blev mitt sätt att visa tillit till det som är okänt för mig. Jag vill ju börja precis på gränsen. Annars är det fusk, tycker jag. Ja, vi ska åka upp till mamma och pappa. Säga hej då. Eller säga hej kanske. Jag växte upp i en kristen familj. Jag gick i söndagsskola, sjöng i barnkör och var med i miniårerna. Och min tro, det är ju att Gud finns i varje människa. I dig och i mig och i alla andra. Bibeln säger att synd är bortvändhet från Gud. Gör inte jag det som finns i mitt hjärta, nej men då mår jag ut bra. Och kan inte sprida gott. Vad gör du då? Som liten var hon väl inte så särdeles fylld av äventyrslusta. Ja, det hände väl att hon hade sina saker för sig, men det fick väl inte mamma och pappa veta. Har väl den här resan också varit ett tecken på att hon skulle övervinna sina rädslor. Jag var riktigt ärlig så är jag ganska orolig. Det blir många sömnlösa nätter. Ja, vad kan hända? Det kan hända precis så som helst. Så det är det med förtjusning jag skickar iväg det. Eller du drar iväg. Pappa var svetsare och mamma hon var tjänsteman inom kommunen och inom äldreomsorgen. Men framförallt så var de ju socialdemokrater. När jag senare blev ingenjör och jobbade på Ericsson så arbetade jag bland annat en hel del i Kina. Jag minns när jag kom hem och pappa pratade om hur normala människor beter sig. I meningen att svenskt var normalt. För mig var det jättekonstigt. Jag undrar hur 17 kan 9 miljoner svenskar vara normala i jämförelse med ett folk på över 1 miljard. Men det menar jag inte att det finns någonting som är normalt. Bara det som är lika och det som är olika. Jag sprang min första mil när jag var 31 år. Sen så har det blivit längre och längre. Det längsta jag sprungit i dagsläget det är 322,93 kilometer när jag satte världsrekord på 48 timmars löpning på löpband. Eller då, beroende på hur man räknar, så är det 326 mil när jag och Carina Borén sprang från Turkiet till Finland och sen paddla 50 mil hem därifrån. I den senare löpningen så fick vi ju sova emellanåt, men det fick jag ju inte på den första. Men nu är det dags att åka snart. 1,5 vecka kvar.
fortfarande inte köpt några biljetter. Jag säger till alla, ja, vi ses i november, och så finns det rädslan. Eller jag säger det för att jag hoppas att vi gör det, för det finns ju rädslan, men tänk om det inte blir så då? Tänk om jag hamnar i Irans fängelse i 2-3 år och ingen vet vad som händer. Och jag undrar hur många av de här rädslorna jag kommer att tycka är löjliga när jag väl kommer hem igen. Jag hoppas att det är alla. Kanske har det dykt upp nya, det får jag se då. Tittar jag på det bemötande jag fått hittills så är det ju att alla iranier i Sverige är jättevälvilliga, enormt hjälpfulla och är stolta för att jag vill springa i deras land. Ambassaden har varit enormt välvillig och hjälpsam. Så jag har ju aldrig varit med om att vara så tillmötesgådd innan jag ens har kommit iväg. Allting jag ser är ju välvilja. Och hur kan jag då gå omkring och vara rädd? Ska jag lita på mina känslor, det jag faktiskt ser, eller det som jag förespeglar mig i någon sorts fantasi? Det är spännande att se vad som händer med mig. Sen är alltid frågan vad som är smartast packning. Men det tar ett tag innan man hittar vad som är bästa sättet att ha grejerna på. Så. Ja, Evis och jag, vi har ju känt varandra sedan 2007. Och Evis är en väldigt nära vän. Och vi hade en liten jobbig session när Evis och jag och Helena, ytterligare en nära vän, satt på Vapiano. Och Evis var helt enkelt rädd för att det skulle hända mig någonting. Och det beror ju på att hon har en barndomskompis som heter Lena som dog för inte så länge sedan. Och strax därefter dog både Evis mamma först och sen Evis pappa. Så hon var ju rädd att förlora ytterligare en person som hon tycker om då. Så det har varit rätt jobbigt när vi satte på Vapiano. Jag kände mig angripen för det jag ville göra. Plus att jag hade ju dåligt samvete för att jag gjorde henne orolig. Och nu när hon var här och sa hej då också så hon är ju rädd. Och jag kan känna mig som en skitstövel som gör mina närmaste rädda. Så är det ju. För det är ju mamma och pappa och syrran och Evis som är mest oroliga. Jag tänkte ju inte på att när jag skulle utmana rädsla så blir det faktiskt de som ändå har störst rädsla. För att jag ska råka illa ut. Så det är dubbla. Alltså, jag behöver leva mitt liv. Jag kan inte leva mitt liv efter att bli inspärrad av andra människors rädsla. Det funkar ju inte. Då har ju inte jag något liv. Min första reaktion var att jag blev rädd. Faktiskt. Vad kommer att hända? Men där är det ju så annorlunda. Det kanske finns terrorister. Tänk om hon blir mördad. Och där kan man inte springa som kvinna. Och de kommer vara jättearga på henne. Det var så. Inte, gud vad det här var roligt, lycka till. Det fanns inte så jättemycket av den känslan faktiskt. Sara, Fredriks 10-åriga dotter, hon fick diabetes och Fredrik och Sara fick ligga på sjukhus i en vecka. Så jag var ensam hemma hela sista veckan och det blev ingen 18-årskalas. Så det var Karina som fick skjutsa mig till Arlanda. Jag fick säga hej då till Fredrik på sjukhuset. Det kändes som att allting bara var kaos. Kan vi göra? Ha det bra. Lycka till. Det var kul.
trött. Jag förstår det. Jag kommer att somna, tror jag. Då får du filma mig när jag sover. Ska jag göra. Ja, men det har varit så mycket intryck kan jag tänka mig. Jo, men det har det. Ja, men det är skönt att det är dags att komma iväg och jag är lite nervös också. Jag tycker det känns jättebra att du är med. Ja, det känns bra att vara med. Ja, det är jag jätteglad för. Tack för det. Tackar. Säger jag. Nu är vi framme på flygplatsen. Oj. 2 timmar försenade. Japp. Men äntligen på plats. Det kändes ganska konstigt att alla kvinnor drog på sig något på huvudet precis innan vi skulle kliva av planet. Amir oroade sig för att min jacka var för kort. Den ska egentligen räcka ner på låren. Så han gav mig sin jacka som jag fick knyta runt midjan. Jag hade ingen aning om att det var så det skulle se ut. Min första tanke när jag stod vid bagagebandet var: jaha, här så är alla kvinnor förtryckta. Och alla män är förtryckare. Sen såg jag en kvinna som lyfte sin resväska själv. Och så tänkte jag: jaha, nej men oj, ja men det finns visst de som är lite självständiga i alla fall. Det är fortfarande 30 augusti och vi kommer fram till Amirs syster och jag ska sova. Och här är det ju så att man, ja, vet inte om det syns, men man sover faktiskt på golvet. På en liten mjuk filt. Med mjuk filt över. Det ska bli jätteskönt. Jag är skittrött. Sen ska jag ut och fixa bankkort och sånt där. Men nu, sov så gott. I Teheran blev jag mest förvånad över trafiket. Vilket kaos! Inga bilister stannar vid övergångsställena. Det är bara snirkla sig över så gott det går. Och det var ju nästan livsfarligt att ta sig över. Amir hjälpte mig att skaffa det sista jag behövde. Gas till köket, kartor och så simkort. För att köpa ett Irans simkort så behöver jag Irans pass. Det har ju inte jag, men det hade ju Amir. Så jag fick välja nummer och typ av abonnemang. Och jag har aldrig haft kontantkort och jag var ovan med att ange en massa sifferkoder beroende på hur stor mängd surf jag ville ha och hur länge den skulle gälla. Och meddelandena som jag fick tillbaka var skrivna på persiska. Jag kände mig stressad. Det går ju bra att fixa det här nu. Men när Amir åker, hur ska jag då lyckas fylla på potten? Här är bilder på martyrer från kriget mellan Iran och Irak. På en tågstation. Vi sitter på tunnelbanan och det första som hände var ju att en kille erbjöd mig sin plats. Och då var jag ju lite förvånad för jag känner mig varken gammal eller handikappad. Men så gör man tydligen med kvinnor. Så det var ju trevligt. Sen finns det speciella kvinnovagnar längst fram och längst bak. Och det var lite roligt för vi råkade gå in i den och Amir är inte så jättekvinnlig faktiskt. Lite rädd för allt möjligt just nu, får jag väl säga. Det är min vita lilja. Jag är glad jag blir när jag ser den. Det är Fredrik som har gett mig den. Vad fan är det där för grej då? Den är bara i vägen. Så den kanske ska är bra och inte vet jag. Jag tror jag är lite irriterad för att jag är nervös. Folk är vänliga. Usch, jag märker att jag längtar efter trygghet just nu. Det känns osäkert att vara ensam i främmande land. If I end up in any trouble, this is a copy of my passport and my visa. So I think it's good if you have it. So, good. Okej, då kör vi. Vi ses i Turkmenistan.
startade. Och fy fan vad jag är skraj. Oj, nu kommer tårarna. Men jag kom i 1 kilometer. Jag är hungrig så jag sitter på ett ställe och ska käka kött. Jag förstår ju inte så många ord. Men jag förstod att beställa kött. Jag är skraj för att jag är ensam. För att jag inte förstår någonting. Varken skrivet eller pratat. Jo, jag förstod gurst. Ja, vägarna är ju som de är. Det är 5 september idag. Merdadporan och Paris har just åkt. Och mitt internet på telefonen är slut. Jag måste fatta hur jag ska ladda det. Men jag tror att jag kan det. Jag är skraj för att jag är på ett ställe där jag inte begriper något och inte kan något. Och inte kan göra mig förstådd. Och jag vet inte, jag skulle inte gråta, men när jag börjar spela in film så börjar jag gråta. Det kommer att bli bättre. Jag är glad för den vita liljan, det känns jättebra. Och ha med någonting från Fredrik och någonting från något bekant. Här, för allt är okänt. Nu ska jag käka, då brukar det kännas bättre. Och så sockertopp med Fanta. Det är öken skulle jag väl säga här i kring. Close to Ashgabat. Ashgabat. Yeah, but only to the border. Ashgabat, Tehran, Yes. Yeah. Semnan, Tehran, Samran, Sharut, Sabzawar. You eat car. That's the problem. Aha, okay. Problem good. In Very, Sabzawar very- and or. Very mountain have mountain. Aha, mountain. okay. Yeah, okay. Okay. Car. 3 o'clock. Go. Aha, okay. Yeah. Vallahi ben bunların abi cesaretine hayranım. Tek başına nasıl gidiyor? Biz abi 2 arabayız. Ya vallahi. Kur'an doğruydu. Ne 2 araba? 10 araba da olsan burada. Korkuyorsun. Vallahi 10 araba da olsan hadi İran'da para etmez ya. Kamera. Yeah, it's camera. Kamera çekildi şimdi. So you're a movie star now. I don't understand. Faqat izləyirəmki dilizi başa bilmiriklər düşək. Bilmirəm nə deyirsən. Faqat heç də kom ju en familj förbi och erbjöd mig att sova hemma hos dem. Ingen av dem pratade engelska. Men jag tog fram min videokamera och så hade vi en liten rolig kommunikation kring den istället. De hade 3 pojkar som busade och lekte och jag filmade och alla skrattade. Familjen som jag bodde hos med de 3 pojkarna, de gick ut och köpte en kyckling och tillredde den när de fick en gäst till middag. Jag fick absolut inte hjälpa till. Jag var gäst och då är det bara sitta och äta frukt och dricka te och leka med barnen. Huset bestod av ett enda rum. Alla sov på golvet och
När vi gick och la oss så hade kvinnan i familjen på sig både hijab och alla kläder. Och då tänkte jag, men då kan ju inte jag ta mig heller. Så jag låg där fullt påklädd och sov. Och det var ju varmt, men det funkar ju. Jag minns att det kändes lite konstigt med all enorm vänlighet. Det var bilar som stannade och gav mig frukt hela tiden. Jag behövde nästan aldrig köpa mat. Jag fick ju mat utav människor som hjälpte mig. Mrs. Vaman, please. Salam. Salam. Thank you. Can I help you? Oh, I'm fine. Okay. Please open. Okay. Merci. I'm... My name is Ibo. Ibo? Evet. Okay, I'm Christina. Okay. I see you to television. Okay. Yeah, I understand. Yes? Yeah, it's right. Så här ser Baby Blue ut. Här har jag fått solrosor. Så har jag fått färska bär eller någonting. Och så har jag fått vindruvor, tomater och äpplen. Fått kex, jag har fått äpplen. Alltså jag har flera kilo frukt. Och Baby Blue blir fruktansvärt tung helt enkelt. Under första biten så var det långt mellan städerna. Det var varmt och det var dåligt med restauranger och handla mat var jättesvårt. Så på något sätt kände jag mig lite som kidnappad. Det var inte jag som bestämde. Men det var ju någon som tog hand om mig och ordnade allt. Vare sig jag ville eller inte. Och det var ju både bekvämt och härligt och jättekonstigt. Välkommen till you are my guest. چون به اسم صلح و دوستی داره میاد توی ایران و زحمت میکشه ما دوست داشتیم که مهمون ما باشه. Nu har jag nästan tvingat mig på de här killarna som bor här på The Red Crescent. Enligt lagarna så är jag ensam kvinna. Eller det är inte lagarna, men jag är ensam kvinna och de är ju bara unga killar så jag får inte sova inne i huset hos dem. Det känns tryggt att ha dem så nära inpå. De är jättevänliga som vanligt. Så det är bara trevligt. Nu kommer de ut här och ja, kanske undrar vad jag pysslar med. Men det var 45 grader varmt idag. Det var en jobbig, varm dag. Och där har vi ju vanliga porträtterna som finns överallt. Jo, så fick jag just veta att iranska polisen verkar faktiskt skjuta folk som är på väg från Pakistan till Syrien för att ansluta sig till IS. Så, och, ja, de här killarna tycker att IS har ju absolut ingenting med islam att göra. Och det är ju faktiskt precis så som Mehdi, alltså Amirs kusins man, tyckte också. Och även Mohammad som jag träffade i Marganlar som jag bodde hemma hos där. De tycker att IS är en avfällighet. Det är att det är ondska, som jag fattar det. Inte alls någonting med islam att göra. ما داعش نیستیم، ما مذهب درست مذهب ولی بر پایه ایرانی بودنمون داره که کاری به عرب و عجم نداریم. ما با اونا جداییم. ما فرهنگ و تمدن 5000 ساله داریم که بهش ارج میدیم. وظیفه من بود. رسم مهمان نوازی همینه. شما از یک جای دیگه اومدید اینجا قدمتون بالای سر.
Jag lärde mig lite välbehövlig persiska längs vägen. Som att säga hur gammal jag är, att jag inte har barn, att jag var gift. Jag försökte förklara sambo en gång, men det funkar inte riktigt. Movie. You're from Sweden? Yeah. Sweden. And Sari, Korgan, Bojnord, Ishkabat. Piyade. Piyade. Yeah. Hanım da. Just kidding. متاسفانه زبون همو نمیفهم. فارسی. فارسی. شما بلدی کم بلدی فارسی. Weather Sweden. Weather? Cold. Cold. خیلی. Yeah, it's cold. اینجا خوبه اونجا؟ I don't understand. Cold. میگم weather Ardabil. Yeah, like Ardabil. Yeah, like here. Sweden. Yeah, same. Like you. Yeah, it's the same. Jag är i en skola. Let's go! Jag har för mig att det finns i Sverige också, men jag är inte säker. Do you like milk? Yes, I do. Det känns ju som det var perfekt för mig. Det var så roligt idag för Farid, han som såg till att jag fick bo här. Han kom körande i en bil med den här längs vägen. Och igår så sprang jag 86 kilometer och det var från Ardabil till Assara. Och det var ju jobbigt såklart, så jag har varit lite seg idag. Mina ben har inte riktigt återhämtat sig. Så jag kom bara 18 kilometer idag. Ja, det här var en liten otäck episod faktiskt, för att jag kom springande. Jättemånga människor hälsar ju på mig och vinkar och vill ta bilder och alltihopet. Och så var det 3 killar som stod vid sidan av vägen och jag stannade ju och de tyckte att jag skulle komma och dricka te. Det var bara det att en av de här grabbarna, han tog tag i Baby Blue riktigt hårt med händerna runt styrstången på Baby Blue och krävde i princip att jag skulle komma och dricka te. Och sen så tyckte han chai och maskina kände jag igen, och maskina det är bil. Så vad jag förstår så tyckte han att jag skulle dricka te med dem och sen så skulle jag åka bil med dem till Astara. Det hade jag ju ingen som helst lust med. Dessutom så, jag tyckte han såg drogad ut i ögonen helt enkelt. Och han greppade jättehårt och jag försökte bända lös fingrarna, men det gick inte. Så till slut så jag slog till han. Drog till han på handleden för att han få han att släppa och bände samtidigt. Och blev tvärförbannad och skrek till han och bara sa na. Alltså nej. Och de andra 2 killarna stod bredvid och tittade på. Jag tror att de inte gillade det som hände utan att de var på min sida så att säga. Så när jag väl fått lös han så började jag springa och då sprang han efter mig och så slog han till mig i häcken och skrek åt mig. Och sen så, jag fortsatte ju att springa, skrek fuck you ungefär och fortsatte. Jag var kolmörkt ute och han gick och hämtade sin moped och så kom han körande efter mig. Och skrek till när han passerade förbi mig och jag hoppade ju högt i luften. Så jag var väldigt tacksam så länge det var bilar runt omkring mig. Och när det kom en moped efter ett tag så hoppade jag ju högt. Men det var ju en karl som vinkade och var lika trevlig som folk brukar vara här. Det stod en bil parkerad en bit framåt och då tänkte jag, nej men jag stannar inte vid den där bilen, glömde. Men då var det ju en karl som bara sa, welcome to my country. Och sen var det en annan bil som stod parkerad och då var det en annan karl som ville ta bilder på mig. Så jag saknar det där hemma. Det känns som jag har en lång bit kvar. Jag har gjort 65 mil nu.
Ibland undrar jag varför jag håller på med det här. Det skulle vara skönt att vara hemma. Och det såg så fint ut hemma. Det var fortfarande höst. Jag hamnar ju nu i diskussioner, senast igår på en middag, när jag satt och berättade om Kristina och en person var väldigt tydlig. Men herregud, det är ju helt galet. Det är ju jättefarligt att springa genom Iran. Men vadå? Och det här, hon kan ju råka ut för vad som helst. Och jag sitter där då i min tur och säger att nej, hon har inte träffat en människa som inte har varit trevlig. Sen är hon ju inte hemma än. Jag hoppas att det fortsätter att vara lika vänliga människor som hon kommer att möta. En drogad människa, ja men det kan jag råka på vart som helst. Jag fick inga utökade fördomar eller rädslor på grund av det där. Nu när jag hade en konkret situation som kunde bli farlig så var rädslan helt annorlunda. Det var som bara en liten ask. Och grejen var bara, ja men vad kan jag göra åt den här situationen? Men ta fram stativet och spring. Det var inte värre än så. Jag tänker att rädslan bakom främlingsfientlighet är som de där gråsvarta molnen. Det är okunskap. Det är medias bild. Och sen så är det hjärnans tendens att dra för snabba slutsatser som blandas ihop och blir gigantiska moln. Jag vågar inte filma. Jag vågar inte filma i förra byn. Så då gör jag det nu. Oj, här kommer polisen. Salam. Sorry, I don't understand. What is? Turbine. Pieda. Från Basargan. Swed. Ja. Touch. Ja, just me. با این اومدی؟ با ماشین اومدی یا چی؟ No, machine. Piade från Basargan to Mako to Marand, Tabriz. And now Ardabil. اسکورت چهار پا. اسکورت؟ ماشین. No. خودرو. No. کار. با این فقط میگردی؟ خسته نمیشی؟ خسته. با این سربالاست همه سربالا. سربالا. Okay. Sorry. با این آستارا میری. Is it? Yeah, Ardabil, Astara, Rasht. الان از شما سوئد اومدی. سوئد. Yeah, Swed. It's good legs. افتخاره، باعث افتخاره. فارسی بلدی؟ No, Farsi, just. I am not انگلیسی لطیه. You are. آره I ما am. گشتیم پلیس هستیم. پلیس. Yeah, I see. پلیس Police. هستیم آره. دوربینم میگیره. سلامت باشین. Okay. Khudafez. Thank you. Thank you. Ja. Fick vi med lite poliser på den här filmen också. Det är morgon i Sarain och mina värdpar håller på att göra frukost åt mig medan jag filmar deras trädgård. Hade en riktigt fin dag igår när vi gick till Hot Springs och badade. Jag och Mariam och Nassim. Otroligt trevliga människor. Jag har haft det så bra. Here comes Mariam. Good morning. It's very cold. Yes. Yeah, it's almost like in Sweden, I would say. This is Dizzy. This at first, okay.
Not hot? A little bit. Okay. Like that? Okay. Your Sangyak. Okay, yep. Yes. No. I learned Sangyak, Berberi and Lavouche. Yeah. Oops. Oj. Wow. Yes. Dedim tuzu verin bana. 100 tane ne var? İncesi grape diyor. Grape. Yes. Üzüm kırayı da. grape Bunların versin. Bizim yanımızda. Üzüm dilimizi Hangur. o Farsıdır. Hangur. O İncilisidir. Biliyorum. Ya İncilisi ne mana? İngilizce grape. Grape. My mother, she won't learn English. Okay, yeah, that's good. Kube. My mother Persian. She thinks you are Persian speaking. Ah, okay. No, I don't. I'm good Persian language. I just know a little Persian. Thank you. This was very good. I really like. Merci. Yeah. Sağ ol. Duhtarım sen, You duhtarım. are you are similar my daughter. Benim duhtarım. Okej. Merci. Det var okänt, det som jag gav mig ut i. Och när saker och ting är okänt så kan jag ju inte veta vad som ska hända. Och där tänker jag att det handlar om att välja hur jag vill se världen jag kommer till och vad jag vill tro. Och jag valde att tro att de flesta människor kommer att vara snäll med mig. Sen visade det sig också att det var sant. Och det där är ju spännande, för ibland tänker jag att blir människor det jag tror dem om då? Alltså, jag kom ju där och var ganska sårbar helt enkelt. Just genom att jag var sårbar blev det då så att människor hade en större tilltro till mig och en större vilja att ta hand om mig. De förstod ju att jag ingenting begrep och faktiskt var i deras händer. Vägen. Hur ska jag göra för att komma över? Bitar har jag stått nu och väntat flera veckor. Alla bilarna bara kör förbi. Och här ska jag springa. Det känns otroligt lyxigt. Yesterday, what time is it? Salam. Hello. How are you? Yes, خوبی؟ خوبه. Okay. خب چه بلدی تو؟ فارسی بلدی؟ نه. الله اجازه بده. فارسی صبح. Yesterday, what time is it? Yesterday? What time is it? Sen çende? Sorry, I don't understand. Do you mind if I... ساعت رو بپرسم یه ازت. Får jag publik? Yeah. فقط اینو بلدم. Hello, what time is it? Yesterday. Yeah. Now you're on. My name is Mehdi. Salam. Chip. Kristina? Ronaldo. No. Zlatan Ibrahimovic, maybe. Adam dilden şuraya. Swed? Swed? Rus. No, Swed. Swed. Yeah. Nadia عروسک بخوای. Salam. Nadia, bebin عروسک داره. Ja, här är folk som hälsar på mig. Jag förstår inte alltid vad de säger, de förstår inte vad jag säger. Diğer makudan bazargandan gelmişim, gideceğim Karabaşı'ya. Bu İngilizce falan okuyup biraz. Bundan gelmişsen de nece bundan gelipti. Bundan afiyet oradan yetişebilir. Bundan gitmiş ve sağlam bundan aparır. Özüne mi inenci? Özü piyade de piyade evi de. Piyade, ja. Vay tete. Geçileceğisin. Years yani sallar. I don't know.
framme vid Kaspiska havet. Problemet är bara att det är en mur som skiljer vägen ifrån havet, så jag ser det inte när jag går. Det är lite tråkigt. Men det känns fantastiskt skönt att se hav. Yeah, it's beautiful here. And people are very nice. Thank you. Yeah, thank you. Okay, thanks. Bye. Karavis. Det är så blåsigt ju. Oops. So you're here for swimming, or are you here for swimming, or? Yeah. Okay. Good. Kaspiska havet väcker ju en del funderingar. Det är 26 september idag. Jag tror jag sprungit ungefär 45 kilometer. Så kommer jag fram och får en jättefin lägenhet med en balkong ut mot havet. Det första jag vill göra, det är ju att gå ut och känna på vattnet. Och det gör jag ju. Och det är varmt, det är jätteskönt, det är härligt. Men hur ska jag bada då? Ska jag hoppa i de här kläderna? Jag har badat upp till knäna. Men ska jag slänga i mig i kläderna och så knalla upp 2 våningar droppandes förbi hon i receptionen och säga tja, sorry att jag skitar ner ditt golv. Eller skulle jag haft med mig ett ombyte och klätt av mig naken här på stranden och tagit på mig torra kläder, eller? Det går ju inte, jag får inte ens visa håret. Det kommer lite hår här i alla fall. Glad to meet you in our city. We don't forget the hospitality of your nation during the war between Iran and Iraq, about the refugees. Okay. And nowadays that there is the crisis of refugees in Europe, your country acts very good. Well, thank you. Thank you, Wood. Thank you. We thank you for your hospitality, the hospitality of your nation. Well, thank you for your hospitality, because it's incredible. Thank Wonderful. you. Thank you. Det är 9:e dagen i Muharram. Jag kommer inte ihåg vad det kallas. Tasua, tror jag. Så idag dog Abul Fasl, brodern till Imam Hussein. Speciell högtidsdag idag och imorgon då själva Imam Hussein blev mördad.
عزیزم گشتم حاجت روا گشتم حاجت روا ای عمو عبدالله از اینکه زحمت کشیدید شهر ما رو طی کردید ممنونم و از اینکه طی کردید داره تمام میشه خیلی ممنون از لطف شما زحمت کشیدید. I almost started crying again. I mean, it's so many people meeting me and being happy. It's wonderful. Ja, det kanske inte är så lätt att gissa vad jag gör. Men jag sitter och lyssnar på Berlin, Take My Breath Away. Det är en låt som påminner om när jag var 14-15 år och var på disco i skolan, högstadiet i Hortlax. Och det är lite jobbigt att vara i centrum och alltid vara påpassad och att folk alltid vill ha en massa saker av mig och att jag känner att jag inte alltid kan ge det. Jag tänker på Gabriel som förmodligen gav mig mat genom att själv inte äta. Och Akbar som bjöd mig på mat som han förmodligen inte alls hade råd att bjuda mig på. Och dåligt samvete mot Gabriel som ger mig det bästa han hade, men jag ger ingenting tillbaka. Eller så gör jag det kanske. Jag vet inte. Jag tror i alla fall att jag gör mycket för mig själv. Att mycket av min bild ändras. Eller det har den ju redan gjort. På så sätt har jag ju redan uppnått ett av resans syften. Och skulle kunna åka hem nu. Men jag tror ju att jag kommer uppnå mer om jag håller ut längre. Så det har jag tänkt göra. Jag bara behöver få vila lite. Very hot today and I feel maybe a little bit tired. Det var många som tyckte att jag var så fantastisk och så god och skrev jättefina kommentarer om mig. Det där blev faktiskt riktigt jobbigt efter ett tag. För inom mig fanns en konflikt. Det fanns en röst som skrek, ja men nej, men jag är ju en skitstövel. När jag inte får vara i fred tillräckligt hemma så slår jag Fredriks katter och blir ironisk mot hans barn. Det tog mig rätt länge innan jag förstod att hon där som sprang genom Iran för att bygga broar och för att bidra till tillit i världen, det var ju faktiskt samma människa som hon som faktiskt är elak mot de som är beroende utav henne. Det är ju så med oss alla. Det finns både gott och ont i oss. Det är upp till oss att välja.
do you come from? Sweden. Sweden. Yeah. Thank you. Okay, merci. Rezort 220 kalan değdi. Başlatma. Yeah, it's good. 30 days. Sorry. Ja, så här är livet här. Jag tänkte jag skulle sitta och vila på en bänk, men det blir ju inte så mycket. Nu kommer en kvinna också. Salam. بگو چند روز از تهران چند ساعت فکر میشه محمد انگلیسی بلدی؟ بلا خدا حفظه یه نفر بلدی Nu ropar de hit ännu fler folk som pratar engelska, förhoppningsvis för dem då. Jag vill mest vara i fred. Salam. Salam. Okej, jag kanske ska ta mig iväg. Så. Beautiful. Yes, it's beautiful too. Sweden beautiful than Iran. No, you cannot say that. Food. Food is good. Yeah, I like the food. Okej, jag tror jag ger mig för den här gången. Får ta min dagbok någon annanstans. Den här flaggan piskar mig på öronen ibland. Klockan är 22:30 på kvällen och jag är lite trött. Jag ska sova. Jag är i en helt tom lägenhet. Det är därför det ekar så mycket. Det känns som att det finns så mycket misstänksamhet i det. Alltså varenda människa jag träffar är så jäkla trevlig. Och ändå är de alltid så är du ute ensam? Hur ska det gå i den här farliga världen? Och nu idag, jag har fått 3 meddelanden. Ett från Hussein, ett från Dena, ett från Alborz. De i Ansali och frågar, men hur är det med dig? Går det bra? Tack käre Gud att det går bra för dig. Men herregud, hela ert jävla land är ju fullt med folk som är trevliga. Det finns ju fan ingen som är otrevlig. Och lita på det då. Jag är trött och lite negativ. Men som sagt, jag har haft en riktigt härlig kväll. Det är den 1 november och jag har sprungit näst sista dagen. Nu är det faktiskt bara en dag kvar. Och Amir och Merdad kom idag och Soroush med en kompis Abbas är här och filmar. Det är så himla kul att se dem allihop. Så jag är kanske inte så mycket enstöring som jag tror. Jag blev jätteglad när de kom. Underbart att krama dem. Jag sket i varenda jävla islamsk regel som finns, ursäkta svordomen. Det var jag bara ville krama dem och hålla om dem hela tiden. Jag känner mig jätteglad. Just nu är jag skittrött. Jag vaknade strax före 5 i morse och nu är klockan 11. Och ska upp 4:30 imorgon igen. Good morning. It is the last day of my run and I'm preparing Baby Blue. We're ready to start for the last final part of this trip. Nu kör vi! Mina tankar har ju ändrats. Det är
ganska svårt att säga hur. Jag trodde det skulle vara mycket mer konservativt. Jag trodde att min klädsel skulle ifrågasättas. Men det är ju faktiskt bara en enda person som har gjort det. Sen att det är så komplext, alltså så många olika folk, så mycket hur troende är människor. Jag kommer att berätta om den enorma vänlighet jag har mött. Fatta att folk som inte riktigt har mat själva har gett mig mat. Det är ganska otroligt, tycker jag. I'm happy. Sending a message. Framme! That means I'm there! We've done it! Woohoo! You're here! Woohoo! So good. Woohoo! Wait for it. We need to do Den resan den var ju bara 2 månader egentligen. Men den fortsätter inom mig flera månader senare. Och den kommer att fortsätta ett bra tag till. Den har betytt jättemycket. Det var väldigt spännande för jag fick frågan av en journalist en gång. Vad var din största fördom som blev krossad? Och då skämdes jag lite och så sa jag såg ju alla som en stor grå klump. Att de var likadana allihop. Men nu har jag förstått att de är precis som du och jag. Vi är alla olika. Och det är bara så enkelt, så banalt och samtidigt så stort.